Med hö i ladan och skogens sång arbetar vi för framtidens gång. Här finns kraft i traktor och maskin, och hjärtat bultar för gårdens rutin. Hej allihopa, välkommen tillbaka. Idag så har jag klantat till det lite. Jag hade inte koll på micken så att jag har inget ljud på min video. Men så jag får försöka lösa det här ändå. Jag kommer i varje fall ta hand om ett av våra rådjur som är skjutna här på ägorna. Jag ska göra vad jag kan för att skära rent det här. Vi har fått 2 stycken bakben och sen rådjurssadeln. Det här är ingenting som jag är bra på något sätt, utan jag gör mitt bästa helt enkelt. Det jag kommer att göra nu, det är att jag ska försöka skära rent alla ben och få bort så mycket senor och fett som jag kan. Sen skär jag loss allting från benet så att jag kan mala det så småningom. Men det är lite piller. Jag ska försöka så gott jag kan att få rent det här och inte skada mig. Men det är inte helt enkelt. Och jag har inte mina knivar tillgängliga heller. För de är utlånade. Så att jag får ta vad jag har. Det här är alltså ett rådjur som är skjutet här på gården. Och det är ju få förunnat att ha möjligheten att äta ett så, kan man säga, närproducerat djur. Men det kommer i varje fall från gården. Så att det känns lite extra bra att faktiskt få ta hand om just det här köttet. Uppe i våran skog här uppe så har vi också en utfodringsplats, så att vi vet att de djur som passerar gården får tillgång till spannmål, hö och salt. Jag kan tänka att de har det tufft redan som det är under de kalla månaderna. Så på så sätt så kan vi se till att de har det lite extra bra. Så, här har vi rådjurssadeln. Det är min absoluta favoritstyckdetalj om jag får välja bland alla. Så det jag ska göra med den här, det är bara skära rent den från lite hinnor och fett och sånt där. Sen får den vara bra så. Så kommer jag bara dela den, vakuumförpacka den och lägga den i frysen. Och ta fram den när den förtjänar att ätas. Det är en fantastisk detalj. Sen är det ju också så att rådjur kan ju jag tycka är bland det godaste som finns. Det är så himla trevligt att jobba med, det smakar bra, det går att använda till nästan vad som helst. Och man behöver inte steka det så hårt heller, utan det är ju fantastiskt. Alltså det är ju lite knepigt att skära rent sånt här när man inte gör det till vardags eller är bra på det. Så jag är ju inte bra på det här, som ni kan se. Gode gud. Men det behöver ju göras. Så att det är ju, och jag kommer ju aldrig bli bättre om jag inte gör det. Så att, ja, det ser kanske inte så roligt ut. Men det är vad det är. Ja, någon som blir lite extra glad är ju katten, för hon får ju ta det som blir kvar och som är dugligt. Inte alls såklart, men ja, för den här delen blir hon lite extra glad.
Så då ska vi börja skära ner allt det här till mindre bitar så att de enkelt går ner i köttkvarnen sen. För som sagt, jag kommer att mala allting förutom filéerna. I och med att jag bara fick bakben den här gången så tycker inte jag så mycket att hantera, utan vi maler det. Och så kan vi göra annat gott som pannbiffar och annat av det. Så det jag kommer att göra nu är helt enkelt att skära ner i mindre bitar så att det passar kvarnen. Så, här är vår köttkvarn. Det är en Bricon. Den går att använda till både mala kött och göra korv och säkert flera andra saker. Men det är det vi använder den till. Jag tycker att den är suverän. Liten, smidig och gör jobbet bra. Så ska vi bara se till att få igång den. Sen är det bara att köra. Den här maskinen är ju superenkel och trevlig att jobba med. Den fyller sin funktion på bästa sätt. Men jag har ett litet problem och det är när jag är klar så kan jag inte liksom få rent den, utan det blir mycket kvar i den, vilket känns jättetråkigt, och jag har fått en massa tips med smörpapper och allt möjligt man ska köra ner, men det funkar inget bra för mig. Så har ni tips på hur jag gör för att få rent den så tar jag tacksamt emot det. Ja, nu ska jag egentligen bara mala alltihopa. Och när jag är klar med det så trodde jag att jag hade video på, men det har jag inte. Så att jag tänker att jag talar om att jag kommer att packa det här i 500 grams påsar. Och sen vakuumpackar jag dem och fryser in dem. Sådär, då var vi klara. Allting är malt, så nu återstår det bara att packa det. Maskinen ska diskas och sen var vi klara för dagen. Ha det gott allihopa. Hej då! Med hö i ladan och skogens sång arbetar vi för framtidens gång. Här finns kraft i traktor och maskin, och hjärtat bultar för gårdens rutin.